Hello. Jag är ledsen att jag inte har lagt ut någon video på länge sedan jag sa att jag skulle börja med YouTube. Men jag ska förklara lite anledningar. Ni vet det här med att jag sa att jag skulle börja köra Let's Plays på Pokémon. Jag kanske lyckats med det någon gång, men än så länge har jag inte lyckats. Jag har försökt, tro mig. Jag har gjort väldigt mycket faktiskt. Men det är på varenda grej som man kan spela Pokémon på datorn så är det alltid likadant. För att spela det här spelet måste du ladda ner det och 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 det. Och alltså är det sjukt svårt. Planen var faktiskt att jag skulle köra Pokémon Black. Därför att det var just den generationen som jag kört minst. Och som det skulle vara roligast att titta på och som jag inte trött på. Och äntligen hade jag fixat det. Och det är liksom, ja, allt gick skitbra. Och när jag började spela det här blev resultatet. Det laggade skitmycket. Det laggade så mycket att liksom samma ljud upprepades hela tiden. Man blir helt tokig. Och sen lite andra anledningar. Super Adventure Pals säger vi. Ja, det är det jag kallar det. Av någon anledning har det börjat om. Jag vet inte. Den har börjat om. Jag vet inte varför. Men det står så här. Jag kan inte continuena. Jag kan liksom inte fortsätta utan... Den beter sig som det första gången jag besöker den hemsidan. Så jag vet inte riktigt vad det är som har hänt. Men så Super Adventure Pals kommer han antagligen inte köra mer, tyvärr. Och Minecraft har jag tröttnat på. En sak också som gör det jobbigt är min mikrofon till headsetet. Det kan inte fungera, jag vet inte varför. Det kommer inget ljud i den. Jag vet inte varför. Hörlurarna funkar bra. Men jag får nog göra det mycket komplicerade. När jag redigerar. Jag undrar egentligen vad det är som kan ha gjort så att den går sönder. Oj. Ah. Tillbaka till Pokémon-ämnet. Den YouTube-kanalen som jag har blivit inspirerad av att att spela in Pokémon-videos och lägga ut på YouTube är Purple Roderick. Men hur spelar han in då när han kör Pokémon? Det fick jag reda på hans question and answer-video. Han köpte det och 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 det. Så ja, jag antar att ni har förstått nu att chansen att köra Pokémon-videos minskar lite. Jag skulle kunna fortsätta med Pokémon-MMO som jag körde en gång i tiden när jag var svindålig youtuber. Goda tider. Hallå allihopa! Alfred där och detta är... ett Pokémon-MMO. Pokémon-avsnitt eller Pokémon-avsnitt idag. You'll wish you were never always... Men just nu håller jag på att spela Pokémon Fire Red, så det hade varit helt dåligt. Det hade alltså helt enkelt varit skittråkigt för mig. Bildbevis! Om jag i princip inte kan köra något videospel och spela in det och lägga ut på YouTube och jag har tröttat på alla spel, vad gör man då? Du börjar ta en liten paus från YouTube igen. Det är bara stressa dig och du måste ha tid att göra läxorna och... Jag tänker börja vlogga ett tag. Så som jag gör nu. Kul va? Om det är kul för er. Nu har precis mitt sportlov slutat när jag spelar in det här alltså. Därför att den kommer säkert ut senare. Och de sista dagarna under sportlovet var jag i Italien. Bildbevis. Ja, ni såg ju kanske inte att det där var i Italien, det kan jag förstå, men... Den där då, den. Det där bevis. Och det var väl trevligt. Men det kunde vara lite småjobbigt ibland. Locka till! Do you want to buy it? No thanks. I don't want it. I already got 20 of those. You want 20 of those? No, I already got 20 of those. But you should buy it anyway, it's good. Look! No thanks. But you can get it for free? Fine. Do you have any money? Ja, så kan det gå ibland. När vi ändå pratar om sportlovet. De flesta har sportlov just nu. Därför att jag vet inte varför man har olika tider. Man har sportlov, men ändå. Ha ett skönt sportlov allihopa. Ha det, jag vet inte, den här kanske kommer ut jättesent så att ingen har sportlov längre, men... I alla fall, hoppas ni har eller har haft ett bra sportlov. Eller kommer då.
Men i alla fall, jag har två frågor till er. Det kan vara så att jag faktiskt lyckas med att spela ett Pokémon-spel och spela in det på en annan hemsida, för det här såg faktiskt väldigt simpelt ut. Så jag frågar, vilket av de här två spelen vill du helst att jag ska spela? Pokémon Yellow eller Pokémon Crystal? Skriv ner i kommentarerna vad du tycker. Bara. Och däremot, om du väljer Pokémon Crystal, skriv gärna också vilken starter du vill att jag ska använda. Start Pokémon. Och så var det en till fråga också. Vi har fått 200 prenumeranter. Och det fick jag för väldigt länge sedan. Så min fråga, andra frågan är nu, vad tycker du jag ska ha för special? För i huvudet är det helt borta vad jag ska ha. Jag tänkte först en Draw My Life, men jag har inget att rita på och sudda bort lätt. Dessutom har jag inte levt länge alls, så. Naja, vad tycker du jag ska göra? Kommentera nere vad du tycker. Så, ja. Det var nog inget mer. Så tack så mycket. Jag måste lära mig prata svenska. Tack så mycket för att ni har kollat. Och vi ses i nästa video. Hej då!